här har vi. Välkommen till Ultralöping, jag är jättetrött. Det var inte långt idag, men det var ett kvalitetspass. Först 4 kilometer. Ganska hård körning. Alldeles för hård för mig egentligen. Och så sen vila i typ 30 sekunder. Och så sen 7 stycken 150 meters intervaller. Eller intervaller, koordinationslopp eller vad man ska säga. Som står i alla fall i träningsprogrammet. Där jag tänker bara egentligen lite snabbare än en högt tempo. För mig på säg 10 kilometer. Så lite snabbare än det. Fast verkligen koncentrera sig på fotisättning, höga knän, sparka bak med fötterna, bänden på armarna och hålla ut bröstet uppsträckt och försöka bli fantastiska typ 1,70 som man är egentligen istället för 1,65 när man går ihop kupen hela tiden. Jag är nog 1,75 med mina hookar. Förra veckan var det inte så många videos, för det var inte att jag hade ont i halsen för att jag hade surra. Det borde alla som känner mig vet att jag inte får ont i halsen och surra eftersom jag inte surra så mycket så att jag kan få ont i halsen. Utan det var, jag var helt äckad dagarna efter. Nu är halsontet försvunnet i alla fall sen i lördags. I söndags så jag körde padel i 90 minuter. Det var ju otroligt jobbigt mot vad jag trodde att det skulle vara. Jäklar vad svettigt. Så måndags var det vila. Började få väldigt ont i örat. Det är som en sjukstuga hela jag här. Men idag tisdagen kan jag aldrig träna. Och idag är onsdag och kör kvalitetspass. Så får vi se hur resten av veckan ser ut. Varför jag inte lade upp något tidigare, det är därför att det är ingen idé att jag lägger upp en massa videos när jag bara sitter och säger att jag är sjuk hela tiden. Så nu har jag lagt upp en video när jag sagt att det var sprungit och träna. Kul. Fantastiskt. Och dessutom när det har varit ljust också. Brugan kom hem lite tidigare idag. Yes! Kunde man träna när det var ljust. Otroligt roligt. Men vi får se hur träningen fortlider. Förhoppningsvis är sjukstugan över nu och att man kan verkligen köra på ordentligt. Som planen är. 2 stycken pass till idag. I veckan med ska jag köra. Plus lite egen styrka. Sånt är ju inte någon heller idé att filma. Se när en liten tjockis ligger på en madrass och försöker ge sit-ups. Kommer halvvägs upp. Så nej, men vi fortsätter jobba för ett 75 km lopp. Just nu känns det väldigt långt borta, men månaderna talar för mig. Det kan bara bli bättre och bättre. Så vi hörs vidare.